You call up my life, you break the line, I'm falling for you. God morgon allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag så ska vi till IKEA, klockan är 06.00. Så vi ska iväg mot Tammerfors nu. Och ja, så vi ska inte vara där som så jättelänge, utan vi ska få dit och kolla på kök till lägenheten som jag sen ska flytta till när jag flyttar hemifrån på hösten. Vi ska börja renovera den sen i april till september, som det blir typ när jag flyttar in. Så yes. Men så det här är egentligen början på det stora projektet typ. Yes, men ni får helt enkelt hänga med. Nu just så har jag håret så här för att jag håller på att locka det. Har sovit med det här då, men jag tänker att jag tar bort det efter vi har åkt bil, för det är som 3 timmars bil nu. Så yes, men det här tror jag blir dagens outfit. Svart stickad tröja och sen en kjol. Så ska jag ha typ UGG och en, vad heter, eller inte UGG, eller ja, det är fake UGG. Och sen så ska jag ha en kappa på, den bruna tror jag tar. Så ni får helt enkelt hänga med. You're stuck in my mind, just all the time, I'm falling for you. And tell me your secrets, I will tell. Okej, så där nu. Jag är vid IKEA, jag har sminkat mig. Simon, typ inte. Jag ska vara den här kappan. Och så har jag dessa skorna. Så här blev outfiten. Så har jag den här väskan. Så jag smättar på lite ringar. Oj. Ja, och nu ska jag gå in. Det ser ut som att de håller på pickorna här. Okej, det första köket vi ser. Den här skivan är ganska nice faktiskt. Och det passar faktiskt bra med ett svart bord. Eller det här är som mörkgrått. Men det här var ganska snygge. Alltså det här, en sån här spegel vill jag ha i badrummet. Det ska vara så snyggt. Och den, alltså man ser jättebra med den. Alltså se på det här köket. Alltså damn, this is nice. Oj, oj, oj. Look at this. Nice. Oj, här är mörk marmor. Nej, nu börjar det ta slut här. Men den här. Där. Typ den här färgen tycker jag att känns skulle vara snygg. Som tänkte den med vitt. Vita, glansiga skåp. Det skulle typ vara nice. Här har vi den marmor igen. Och det är nog också snyggt. Men här är massa olika. Men alltså den här känns nog ändå som att den är snyggast. Men I don't know. Se på det här köket. Alltså wow. Jag minns det var förra året också. Shit, snyggt. Med den här bänkskivan. Vi funderar. Alltså typ den där kanske det blir. Den är också ganska snygg. Men om man sa att säkert kommer någon typ slå huvud i den här. Ja, men vad heter det nu? Har vi i alla fall bestämt att det kommer att bli den här glansiga. Ja. Men sen är det typ mellan de här plattorna. Ja. Jag vet inte. Kanske jag lägger ihop. Ja. I don't know. Det är så svårt att se. Det ser ju den här finare ut här. Ja. Hur som helst så skulle ju nog båda bli snygga ändå. På sidan så att man inte ser lite kläder. Ja. Det här är så snyggt. Wow. Och sen en, kanske typ en sån här spegel vill man ha i vardagsrummet. Thank you. Okej, nu ska vi käka. Jag har tagit köttbullar med mos. Och ja, det här som kommer med grönsaker. Brunsås och här är lingonsylt. Mamma till samma. Och sen en efterrätt cheesecake. Och pappa tog fish and chips och batatsoppa. Och så se på det här vad snyggt. Alltså wow, this is like the dream. Här har vi också svart liksom. Alltså det är också skitsnyggt. Alltså som tänk, jag skulle kunna tänka mig den här spegeln. Alltså jag kommer lite att köpa den. 129 och så här stor. Nice, stor är den. 78 gånger 196. Alltså this is like literally the one. Nice, tänker jag liksom på den här sidan. Eller det blir spegelvänt. På den där sidan är just sån här mörka svarta byråer. Sen på den här sidan är det en industrivägg. Så nice.
Ja, god morgonskåp. Jo, det här ser ju bra ut typ. Och sen här, nej. Okej, okay, här har vi alla alternativen. Alltså det här tror jag ska vara ganska snyggt denna. Och se de här. Här är speglarna. Okej, okay, det här är ett alternativ till köket. Alltså vitsigt, vad snyggt. Så den här tänkte jag att jag ska ha. Och sen också andra färgade gardiner. Så det blir som två stycken. Så först den här lite ljusare och sen något typ beige på. Alltså det tror jag blir skitsnyggt. Och den här var faktiskt nice ändå. Först tänkte vi att den inte skulle vara nice, men jag tror nog den här är bra. Och ja, det enda jag ska köpa är två handdukar. För att de här bara som sa att de håller på att sälja slut eller försvinner. Så ja, de kostar bara 8 euro styck. Så jag tog två nu bara för att det är good. Oej! Nice. Sådär, nu har vi fått glass, eller pappa köpte glass. Här laddas bilen, alla bilarna. Det är skitkallt. Men klockan är nu i alla fall 4. Vi kom hit till 10 visst, typ. Ja, vi är typ 10 någon gång. Så vi har ändå varit 6 timmar. Yes, men nu så ska vi börja far hemma. Okej, sådär. Tjenare hörni, nu är det mycket senare. Klockan är 12. Vi kom hem för 4 timmar sen typ, alltså vi 8 ändå. Jag sov i då. Jag såg hela bilresan dit och hela bilresan hem. Jag vet inte, sen när jag kom hem nu också så hade jag riktigt mycket huvudvärk och kände att alltså, jag var konstig. Men egentligen så hade jag ju tänkt att jag skulle göra psykologi nu och där och där för att nu kommer det vara en ganska dålig uppdatering på YouTube. Alltså jag kommer verkligen inte prioritera det eftersom att nu kommer studentskrivningarna att börja i mars. Ja, alltså min sista är väl typ 30 mars. Jag vill verkligen få bra i allting. Så att, alltså jag kommer inte spendera någon annan tid än att bara läsa. Men jag har i alla fall ätit nu, så att jag mår bra. Så har vi kollat Netflix och lite film. Eller har jag gjort med mamma och pappa. Och sen så har vi lite planerat köket liksom från allt vi tittar idag. Men jag tänker att jag ska fortsätta imorgon ännu lite. För att imorgon så ska jag köra på att göra en egen sallad. Ja, jag har alla ingredienserna för att göra en caesarsallad. Så jag ska göra en hemmalagad caesarsallad imorgon. Och sen så ska jag ta min 3:e vaccinationsdos. Vi bokar idag. Så att jag och mamma får samtidigt imorgon. Så nu ska jag helt enkelt lägga mig i sängen här med lilla Blixten som ni ser där. Och han har varit ensam hela dagen och där ute typ. Så att han var ganska glad när vi kom hem faktiskt. Han är ändå en katt som vill vara själv hela tiden nonstop. Men nu var han faktiskt glad att få vara med oss tror jag. Så yes, men vi syns helt enkelt imorgon. God morgon, eller inte så god morgon. Jag har nog varit vaken. Men jag var på tellen och sådär. Jag vaknade inte riktigt 9 som jag ville. Alltså jag försöker vakna. Jag lägger på flashlight i mitt ansikte för att jag ska försöka vakna. Men jag somnar om ändå. Snart så ska jag bli far och ta sprutan. Men jag ska göra lite psykologi så ska jag äta något. Sen ska vi få. Men vi ska typ också far och rösta idag. Det är sån här välfärdsområden, röstning. Eller vi har aldrig haft välfärdsområden här, utan det är något nytt i Finland. Så ja, och jag får ju rösta nu, så det här blir första gången in my life. Och jag menar, jag har haft i samhällslära om det här välfärdsområden, men ja, lite som så här vad det handlar om, men jag har ju ingen aning om vem som kandiderar och liksom på personerna. Så jag skulle behöva göra något sånt där typ. Det är som ett quiz typ. Sen så kommer det liksom, sen när man svarar på hela quizet, vilka som passar dig bäst. Så jag får väl göra sånt. Men det är liksom förhandsröstning idag då. Så det ska vi också göra idag. Och sen blir det i salladen. Men jag ska försöka hinna med så mycket psykologi som möjligt. Och imorgon har jag en arbetsintervju på finska. Så det är lite läskigt. Men så vi får se hur det går. Men när jag är imorgon, jag kommer ju bara vlogga idag. Så nu blir det lite psykologi här. Och så. Och så här har vi lilla Bickin. Okej, så där. Nu har jag sminkat mig lite. Ja, I don't do that very often, men jag kände att why not. Idag nu när jag ändå vloggar, då jag inte vloggar så ofta. Så yes, och sen så har jag satt på mig den här tröjan. Kommer från NAKD. Sen har jag ett par
läderbyxor från Shein. Så yes, men nu ska jag käka någonting och sen ska vi far. Klockan är typ 1:30 nu och vår tid är 2:15. Okej, så där nu är vi vid hälsovårdscentralen och ska in och ta sprutor. Och det snöar skitdans. Ja, då var man färdigvaccinerad. Eller tredje. Okej, jag ska gå ditåt. Mamma har inte fått den nu, men yeah, det gick bra. Okej, let's go. Första pantningen på typ ett år. Ja, nu köpte han. Nu var det pantat och klart. Jag har blivit väldigt irriterad på Lidls pantningssheet för att det typ funkar inte. Alltså, vi stod där med alla våra pantgrejer. Och sen funkar inte ens det. Som vissa så tog den bara inte. Och det var som, alltså det var så konstigt. Det var som vissa som inte ens det var något problem på. De var som inte skruttiga eller någonting. Och det var som, så det var jättekonstigt. Så då for de liksom bara igenom där utan att man fick någonting. Ja, så till sist så fick man nog lite leda på det. Och ja, så vi får istället till City Market nu efter vi har pantat en del av Lidl-burkarna. För vissa burkar är ju bara att man kan vara på Lidl. Men så pantar vi dem den resten på City Market och där funkar ju liksom alla. Typ. Alltså i alla fall alla de där som inte funkar på Lidl och kom tillbaka så funkar liksom där. Det blev 24 euros pant. Ja, så det var ju nice. Men man skulle ju ha fått mer ifall man skulle ha haft alla de andra som inte var Lidls grejer från första början vid City Market. Så det var lite synd, men fick liksom 2 timlöner på liksom några minuter. Och ja, men så nu ska jag käka en kringla. Okej, så där, nu ska jag sätta igång med mitt sallad eller caesarsallad. Fixa sig. Så nu har jag då lagat eller kört brödbitar. Så det blir så här. Så det ska jag göra till krotonger då. Tror du det går om jag sprutar och sen snurrar runt? Och vad ska du göra med sen? Sen lägger jag på den här och in i ugnen. Så blir de säkert bra krotonger. Jag tror det typ så. Jag skulle kunna googla men... Det blir för mycket. Så nu ska jag röra om det, lägga på plåten och lägga i ugnen. Och sen så nu så ska jag koka ägg, steka bacon så att det blir riktigt krispigt. Eller först ska jag köra bacon och sen steka det. Sen ska jag köra sallad, jag ska typ steka kyckling, riva cesarost. Nej, det heter inte cesar, det heter parmesan. Ja, så det ska jag göra. Det är inte egentligen så mycket märkvärdigt men... Ja, jag försöker göra en sweet vasasallad. För den tycker jag är riktigt, riktigt god. Så att that's my mål. He smells the butter. You call on my life. You break the line. I'm falling for you. Nej, nej. You're stuck in my mind. Just all the time. I'm falling for you. Okej, så där, nu är det senare. Jag har hunnit med väldigt mycket. Här har vi äggen färdigkokade. Den har vi lite ser. Sen här har jag stekt kycklingen. Jag har inte lagat några kryddor eller sånt. Men jag tror inte att jag ska ha för att caesardressingen ska ju typ göra. Så att det blir bra. Sen har jag stekt bacon eller klippt och stekt så att det blir som så här riktigt krispigt. Sen har vi, ja alltså jag har inte gjort någon men... sån här parmigiano flakes som jag ska lägga på sen. Här har vi krutongerna och nu så ska jag ta det här brödet och skära det och lägga sån här vitlöksgrej. Samma sak som jag gjorde på min 18-årsfest. Så yes, men det är det som händer nu. Ja, alltså jag tror att det kommer bara bli vanliga sån här platta tallrikar. Men egentligen så skulle jag liksom där uppe ha ändå sån här stora skålar från Itala också. Som jag har fått exakt 4 stycken för typ sallad. Alltså det är typ som en stor salladskål. Men den är längst under i förrådet och det är så massa grejer på. Och ja, då måste jag börja tvätta och allting så jag orkar inte med det. Så det får bli tallrikar. Okej, så där. Så nu lagar jag den här röran. Som jag lagar när man lagar hemma och lagar vitlöksbröd. Nu har jag kört upp bröden så här. Så snett. Och sen så har jag olja, pressad vitlök, salt, peppar och persilja. Så nu ska jag bara lägga det här ovanpå och lägga in det i ugnen. Som blev just
tillräckligt varm. Så de här tre olika salladssorterna har jag. Alltså den här ser så nice ut. Romansallad. Ser riktigt crispy ut. Men ja, så jag ska köra det här. Och sen har vi isbergssallad. Och sen har vi, jag tror det här är babyspenat. Eller spenat. Kanske jag slänger med något sånt i. Vi får se. Så här blev resultatet. Det blev faktiskt riktigt bra. Ja. Nu har vi ätit klart. Och alltså det blev ändå riktigt bra. Passade ändå bra med den där såsen. Jag var lite rädd över det. Så yes, men nu är klockan 21:17. Ja, men nu så måste jag för att duscha. Tills imorgon. Måndag imorgon. Alltså... Det har hänt så mycket den här helgen. Men så det känns typ ganska skönt att sen imorgon bara ha skola och sen hålla på och studera när man kommer hem. För att nu känns det som att jag har varit i full gång hela tiden så jag orkar inte göra något mer. Jag vill typ bara sitta och läsa. Så ja. Men så jag ska helt enkelt ta bort sminket och så ska jag gå i duschen. Och sen så ska jag kolla Solsidan med familjen. Mamma och pappa tror jag ska kolla. Jag vet inte om Jonas ska. Men yes, så det här var helt enkelt den här vloggen. Jag tror att jag avslutar den nu eftersom det kommer inte hända något speciellt. Men det har varit jättekul att ni har hängt med på den här helgen. Så glöm inte att följa mig på min Instagram, karlssonisabell_. Och glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så hoppas jag att vi syns i min nästa video. Hej då!